Lisa Grunnäs. Nummer 41, Eleonora Ebbinghaus. Nummer 42, Lina Folkesson. Nummer 44, Ronja Udd. Nummer 47, Sara Oskarsson. Nummer 48, Moa Gunnarsson. Nummer 49, Mimmi Engman. Nummer 50, Elin Oskarsson. Nummer 53, Felicia Albinsson. Nummer 55, Amanda Bergström. Nummer 56, Rebecka Johansson. Nummer 57, Julia Wikberg. Och nummer 61, Saga Olsson. Viktigt att ni ställer er på linjen, tjejer. Då vill jag be tjejerna att visa back pose för domarna. Så vi vänder ryggen till. Och vi vänder tillbaka till front pose. Då vill jag be atlet 29, 32, 37, 41, 42, 44 och 47. Om ni bara följer med ner till höger här. Så ni flyttar ner här. Till höger. Delar vi ner i två grupper. Då tar vi en första särbedömning här, 29 till 42. Så 29, 32, 37, 41 och 42. Kommer in till mitten av scenen. Och vi tar en första kvartsvändning åt höger. Då tackar vi så mycket. Ni tjejer kommer tillbaka. Ställer den i stol. I samma ordning. Följer med här ner och höger. Och vi tar ut nästa grupp av fem som ska in. Och det är nummer 44, 47, 48, 49 och nummer 50. Här är Sara. Och vi tar ett första kvartsvarv åt höger. Och ett kvartsvarv åt höger. Och ett kvartsvarv åt höger. Och ett sista kvartsvarv visar front pose. Tack så mycket tjejer. Kan ni gå tillbaka och ställa er där ni stod? Och så tar vi vår sista grupp av fem som kommer in till mitten. Och det är alltså nummer 53, 55, 56,
57 och nummer 61. Go Pelle! Bra Pelle! Vem är Lydia? Aja. Bra Felicia! Och ett kvarts varv åt höger. Snyggt Pelle! Och ett kvarts varv åt höger. Kvarts varv åt höger. Bra Felicia! Felicia! Och ett sista kvarts varv att visa frontpost. Då tackar vi så mycket där. Tjejerna kan gå tillbaka och ställa er när det står. Då är det dags för första call-out här. Så, i särbedömning vill vi ha ut nummer 41, nummer 42, nummer 50, nummer 55 och nummer 61. Och en kvartsvändning åt höger. Och ett kvartsvarv åt höger visar backpost mot domarna. En kvartsvändning till. Och var publiken lite nu också. Och där ja. Det är inte lätt att stå där framme. Man behöver lite. Få lite applåder också. Och sista kvartsvändningen åt höger. Visa frontpost mot domarna. Då tackar vi så mycket där tjejer, ni kommer tillbaka och ställer er där ni stod. Tack så mycket. Då ska vi ha en andra särbedömning och till mitten av scenen vill vi nu ha nummer 32, nummer 44, nummer 48, nummer 49 och nummer 53. Det är inte lätt med dirigeringen där alla gånger. Och ett första kvartsvarv åt höger. Och ett kvartsvarv åt höger. Och ett kvartsvarv till visar sidopose. Och en sista kvartsvändning visar frontpose mot domarna. Thank you.
tackar vi så mycket där. Tjejerna kan komma tillbaka och ställa till Danny Stor. Så har vi vår tredje särblandning här. Och vi vill ha fram nummer 29, nummer 37, nummer 47, nummer 56 och nummer 57. Första kvartsvändning åt höger. Det är sånt här man vill höra när det kommer sådana lovord från publiken. Det är jättehärligt. Snygga ben, bra mage. Det är bara att ropa vidare. Trevlig personlighet. Trevlig personlighet. Den var ändå bäst. Och en kvartsvändning åt höger. Det är faktiskt inte helt fel, för det är en helhetsbedömning man gör här. Personligheten lyser igenom, så den är också viktig. Och en kvartsvändning åt höger, tjejer. Och en kvartsvändning åt höger. Visa front pose mot domarna. Då tackar vi så mycket. Stora applåd. Tjejerna kan gå tillbaka och ställa er lite. Och sen så samlar vi ihop allihopa på en gemensam lineup som tjejer, om ni möts in mot mitten bara. Alla ställer sig på lineup. Det är nu de ska komma, de här lovorden. Det gäller att prestera här in i det sista. De ser helt fantastiskt.